knappast i en svält, vet ni vad det är? Det ska ni få veta idag. Jag har åkt till fjällmossen och vi ska gå leta efter ett klapperstensfält där. Och jag har åkt bort till Kvarsebo och gått in den vägen. Det går ju också att gå in till fjällmossen när man åker upp i djurparken. Men om vi ska till klapperstensfältet, då får vi gå in här i Kvarsebo. Och det är inte så svårt, man åker till Kvarsebo, tar vägen upp och Jönåker. Står det fjällmossen på en skylt där. Man in på en liten skogsväg som slingrar sig en halv mil in hit till parkeringen. Och där står jag nu. Och idag är det lite som om dagsljuset inte vill infinna sig här i fjällmossen. Men vi ger oss ut på en vandring. Ser om vi kan hitta det här klapperstensfältet. Blås idag är vi i fjällmossen. Vi får läsa på lite. Det finns en sån här broschyr kvar. Sista. Får jag ta den då? Det kan inte vara någon annan som går där vid fjällmossen idag, så att jag tar väl den sista. Tror vi går där bort faktiskt. Lilla Gölen som vi ska till, 1,1 kilometer. Där inne finns klapperstensfältet. Jättebra karta också, så att det här blir nog inte så svårt. Ja, vi kommer fram till en liten korsning här och vi ska följa Sörmlandsleden blir det. För här står det Lilla Gölen, 300 meter. Fortsätter bort här. Nu har jag kommit fram till Lilla Gölen. Ett fantastiskt dagsskymningsljus. Och här ska klapperstensfältet ligga, så jag får hålla ögonen öppna. Jag som vet hur ett klapperstensfält ser ut. Och det vet ni snart också. Vi letar här uppe på höjden vid sjön. Här kan man till och med gå på utedass. Varför heter det gå på? Gå på toaletten? Går man på toaletten? Men det kan man i alla fall göra. Men nu måste vi skynda oss in här. Innan mörkret kommer här. Det gick rätt så snart att gå en kilometer in till Lilla Gölen här. Stanna till vid vindskyddet. Och här kan ni också stanna till. Checka upp eran biltemakorv som ni köpte på vägen ut i fjällmossen. Vill ni ha presssylta med så går det också förstås lika bra. Men sen får ni skynda på vidare längs leden. Bortåt här västerut så kommer ni till klapperstensfältet vart efter. Ni ser den här vattenkällan precis jämte leden, då ni är på rätt väg. Källan gick ju just förbi, men här står det ved och så är vi på Sörmlandsleden. Så här fortsätter vi längs Sörmlandsleden ett par hundra meter upp. Så ska vi nog hitta det här klapperstensfältet, ska ni få se. Jag kommer fram till informationstavlan. Klapperstenar står det. Och här har vi klapperstensfältet här. Längs Sörmlandsleden. Riktigt blås idag. Så jag smyger in vid den här tallen. Berätta lite mer. Jag står 85 meter över havet. Hit upp nådde havsnivån en gång i tiden på istiden för en 7-8 tusen år sedan. Östersjön heter då Joldiga havet. Och i strandlinjen här så spolas de här stenarna fram och tillbaka. Det var så de här klapperstensfälten bildades. Det här är ju ett rätt så litet klapperstensfält. De största klapperstensfälten där finnas på Öland och Gotland. Men det finns ett stort klapperstensfält alldeles i närheten av fjällmossen som vi ska åka och titta på. Som är riktigt imponerande. Och under tiden jag åker dit får ni titta på ett annat klapperstensfält som ligger borta vid Stavsjö, vid Korsbäcken. Om ni lovar heligt och dyrt att inte vandalisera det här klapperstensfältet ska jag berätta vart det är. Man åker förbi Stavsjö norrut, en väg som går in före Korsbäcken tar man. Eller man får gå in och där hittar man en sten som det står trappstenen på. Vid den går man rakt över vägen in 150 meter, hittar man klapperstensfältet. Och du va, du som åker epa traktor, kom inte på tanken och åk in där och gör burnout va. För jag vet, jag känner många bodybuildare va. Så glöm det, glöm det. Men gå och titta på det här. Ja, går ut över klapperstensfältet. Och jag är ju lite hemlig med allting jag hittar. De vandaliserar så mycket. Sånt här klapperstensfält. Går det att vandalisera ett sånt? Ja, det har de gjort på ett annat ställe. Vandaliserat ett sånt här fält. Ska jag visa hur man vandaliserar ett sånt här klapperstensfält? Ska jag visa det? På prov bara. Sen återställer vi det. Det gör vi. Och
Och vad vandalerna gjorde det var att de staplade stenar till små figurer. Massvis. Och det är vandalisering av klapperstensfält. Då ska vi se om jag kommer ihåg vart jag tog den där stenen. Den tog jag där nere. Där nere tog jag den stenen. Så där, precis så låg den. Har legat så sedan istiden. Nu är det återställt, nu är det avvandaliserat alltså. Men ni ser, det går att vandalisera precis allting, gör det. Tala på hur man vill med såna gamla geologiska kulturmiljöer. Får man inte? Man får inte det. Och de här bilderna jag tar på det här klapperstensfältet här utanför Stavsjö, de är unika. Det enda jag har hittat är en gammal bild från 1939 på det här klapperstensfältet. Så det här blir en sensation. Nu får alla se det här klapperstensfältet. Klapperstensfältet borta vid Korsbäcken kanske inte var så imponerande stort. Men här har vi något som är väldigt imponerande. Jag är norr om Kvarsebo i Lundaskogstrakten. Jag tror det heter Mogetorp, är inte riktigt säkert. Men det här är en riktig upplevelse. En riktig naturupplevelse för er som bor i Norrköpingstrakten och tycker om att vara ute i naturen och få naturupplevelse. För det är precis vad det här är. Kanske nummer ett i de här trakterna där klapperstensfältet är. Norr om Kvarsebo, in i skogen. Så vi avslutar klapperstensäventyret här. Titta runt här. Men det här måste ni åka och uppleva på plats. Enormt stort det här alltså. Var försiktig när man går här så att man inte snubblar. Svårt att filma med kameran. Jag ska ta lite bilder när jag går ut här. Så ni får en liten känsla av hur det är att gå här. Sten och sten. Återsten alltså. Det här är bättre än att springa in i stan och snubbla över en Red Bull-burk och skramstor och halvet slå ihjäl sig. Men här måste man också vara försiktig. Vi avslutar med några kartor som ni säkert hittar om ni vill åka till de här klapperstensfälten. Fjällmossen är ju lätt att hitta till Kvarsebo. Upp mot Jönåker står ju en stor skylt in till parkeringen. Jag har tagit fram en karta på Lilla Gölen och markerat var klapperstensfältet ligger. När man är klar vid fjällmossen åker man ju tillbaka ut till Stora vägen och in mot Lundaskog. Det har jag också en karta på, så jag har markerat var det här stora klapperstensfältet ligger vid Mogetorp. Så ni åker in mot Lundaskog och så första upp till vänster. Och när man är klar med klapperstensfältet vid Mogetorp, då kan man ut och kan man åka bort till Ålberga. Ni får titta på kartorna själva, ner till Korsbäcken. Kommer man från Stavsjöhållet så går det en väg in till höger före Korsbäcken. Där får man inte åka bil, så där får ni gå in kanske någon kilometer. Ser ni den här klappstenen, står det på höger sida. Mitt emot på andra sidan vägen går ni in en 100-150 meter. Så hittar ni där klapperstensfältet. Blir en liten rundtur med tre klapperstensfält, va? Helt underbart.